Jag har fått i uppdrag att ha någon liten slags rullande panel och jag tänkte det kommer bli lite sådär Skavlan soffa över det, kanske. Jag vill därmed börja med att be dig, Mats Harborn, Scania, att komma upp på scenen och inleda i 5 minuter. Och sen kan du sätta dig här så tar vi nästa talare och sen har vi lite diskussion mellan er. Helt enkelt. Välkommen, Mats. Tack. Jag fick uppdrag att titta på exportstrategin och se på 3 punkter då som berör oss som storföretag på fältet. Min bakgrund är också att jag har varit handelssekreterare, så jag kommer att göra lite reflektioner ifrån främja perspektivet på plats. Så jag är också engagerad i Europeiska handelskammaren, så jag kommer också att reflektera lite på kammarens roll ute på fält. Och jag talar Kina i mitt fall då. För oss är då exportstrategin väldigt viktig för Scania som helhet, därför att vi gör nu en rörelse från att bara vara en lastbilsleverantör till att erbjuda hållbara transportlösningar. Och för att lyckas med det så måste vi tillsammans med alla aktörer bana vägen på de marknader där vi är aktiva för att få ett gehör för det här. Så därför en ökad svensk närvaro på tillväxtmarknader är väldigt viktig. Vi behöver ha svenska beskickningar och de olyckliga nedstängningarna som gjordes för några år sedan håller vi nu på att reparera och det är väldigt, väldigt bra. I Kina drog vi ner i Guangzhou, vilket var olyckligt. Det är en av de viktigaste delarna av den kinesiska marknaden. Så att vi hoppas att även på de stora marknaderna som Kina att vi kommer se fler närvaro, mer närvaro. Vad vi använder beskickningarna till som storföretag, det är problemlösning, dörröppning. Vi behöver komma åt beslutsfattare och vi behöver ibland också få lite glans från ambassör eller till ditresta statsråd. Närvaro är också möjligt för oss att kraftsamla som Sverige som helhet. Så Team Sweden är väldigt bra i det. Och jag känner mig lite delaktig i detta därför att det sätt som det fungerar på fält när vi arbetar som bäst mellan företag, handelskammare, ambassad, Business Sweden och andra, då är det som bäst för Sverige. Och kan vi jobba så som helhet, som land, ute på fält, så är det bra för företag. Vad vi behöver göra också är att samla oss i olika kluster. De här klusterna måste vara marknadsdrivna. Vi ska jobba i konsortier, hårt eller löst hållna. Vi håller på just nu själva med ett biogaskonsortium i Kina. Det är väldigt bra. Vad Scania skulle vilja säga till exempel i Indien är att vi kraftsamlar kring en stad och försöker komma med det totala svenska hållbarhetskunnandet. I Kina har vi försökt länge i det här Centec-initiativet att hitta städer som vi samarbetar med Sverige på hållbarhet. Men vi har inte lyckats därför att jag tror att vi måste vara mycket tydligare från Sverige och säga vad är det vi kräver av en motpart för att vi ska gå in i ett samarbete. Och förmodligen är det så att utav 100 städer så är det kanske bara en som förstår vad vi är ute efter. Och det är den vi ska hitta. Sen kan vi börja och arbeta. Vi behöver också hjälp naturligtvis med de stora affärerna. Jag upplever att vi är bra på fält, men som nu då ingående i Volkswagen-koncernen så har jag möjlighet att jobba också med de tyska myndigheterna, de tyska institutionerna. Och vi är bra, men de är nog ännu vassare. De är alltid på. Men man förvånas över att man kommer som svensk och jag jobbar för Scania. Vi ingår i Volkswagen-koncernen. Vi har fullständigt tillträde till alla den kraft som finns i den tyska exportmaskinen. Jag ser också det när jag ser mina danska kollegor agera. De är alltid på. Så jag tror att det här handlar om en attityd som måste genomsyra allting hemifrån ut i fält. Att vi jobbar för den svenska tillväxten. Jag tror den tydligheten måste finnas. Och det handlar nu också om hur vi rekryterar människor till de olika jobb som finns runt om i världen som stöttar svensk näringsliv. När vi tittar på arbete då genom internationella organisationer, FN, ADB och andra nu, Asian Infrastructure Investment Bank. Jag tror ett problem vi upplever och det vi behöver hjälp med som också står i exportstrategin, det är att ofta utvärderingskriterierna sådana när man gör upphandlingar med sådana multilaterell finansiering så att priset vägs för tungt. Och vi vill sälja hållbara helhetslösningar. Så vi måste inifrån reformera sättet som de här upphandlingarna gör. Så jag välkomnar också vad det står här att vi ska ha fler svenskar på plats i FN, i Världsbanken, i Asian Development Bank och så vidare. Jag hoppas vi också kommer vara närvarande i den kinesiska AIIB-banken. Vi ger lite upp när vi är med i massa upphandlingar och vi förlorar på pris.
Och det är inte heller bra. Vi måste vara aktiva. Jag tror att här har vi en svensk närvaro i de institutionerna har en viktig roll i att utbilda oss som företag att fortsatt vara aktiva. Det förvånar mig lite att vi inte ser fler konsulter komma till oss och komma med förslag på hur vi ska jobba långsiktigt med projekt i de här olika bankerna. Hur lång tid har jag kvar? 2 minuter. Okej, vi har en bild till om jag... Personrörligheten har vi redan berört, men på ett lite mycket mer mikroplan. När vi bjuder kunder till Sverige, första mötet med Sverige det är viseringsavdelningen. Och när inte våra inbjudningsbrev är betrodda av våra visumsavdelningar, då skapar vi en negativ syn på Sverige från början. Det måste funka. De måste vara lika mycket på som resten av Sverige. Standardisering är otroligt viktigt. För att vi ska kunna komma med hållbara lösningar så måste regelverken runt om i världen gynna hållbara lösningar. Det handlar om hur skattesystem är uppbyggda och så vidare. Det här är ett påverkningsarbete som ska göras långsiktigt. Sverige kan göra det, men jag tror att här ska vi styra hur vi jobbar via EU. EU tänker väldigt mycket hållbarhet också. Vi ska med vår kunskap se till att få hävstång från EUs resurser. Ett exempel här, jag jobbar aktivt inom Europeiska handelskammaren just därför att vi banar väg för svenska lösningar. Men titta på Tyskland. Tyskland har sitt GI-säte som på samma sätt använder tyska resurser för att bana väg för moderna koncept, ofta med hållbarhet som huvudtema. Hållbart företagande tycker jag är väldigt viktigt. Det viktiga här är att vi använder CSR som det öppnande konceptet. CSR är politiskt mindre känsligt men går på djupet när det gäller värderingar i mottagarlandet. Och slutgiltigt, Sverigebilden är jätteviktig. Det är inte bara vi som tycker det. Det är också små och medelstora företag och också företag som har kinesisk ledning. Jag pratade precis tillsammans med Jonas här med Purak i Kina. Men så att det viktiga för oss är att vi associeras med Sverige. För Sverige har en stark miljöprofil. Den starkaste. Och detta sa den lokala ledningen som bara är kineser. Så att det hjälper oss alla. Sverigebilden är viktig och därför tror jag också är viktigt att Svenska institutet har den finansiering som behövs för att fortsätta jobba långsiktigt med Sverigebilden. Jag stannar där. Tack så mycket. Välkommen hit. Jag ska säga det också att jag har bett alla paneldeltagare att dels lista på men det blev 2 och 3 bilder, vilka punkter i exportstrategin som är viktigast för dem. Och sen har jag bett dem också prata lite grann om vad som saknas. Och det har vi hört på ett jättebra sätt. Och sen ska vi ha en liten avslutande diskussion idag också om lite grann medskick till Team Sweden. Jonas Törnblom, där sitter du. Välkommen upp, Envac. Du sitter så långt bak. Till mig idag. Ja. Tack så mycket Charlotte, damer och herrar. Tack för den här möjligheten. Ska jag visa upp den sista bilden också eller vad ska vi ta den sen på? Du får nog okay. Se vad som kommer. Jag tror yep. att du får improvisera. Vi kommer inte missa något. Ja, så gör vi så här va. Envac för det första. Johan var vänlig att introducera oss här. Vi är ett svenskt miljöteknikbolag. Vi har strax under 700 anställda. Vi har strax över 1 miljon kronor i omsättning. Vi finns i 20 länder med 36 kontor. Och våra affärer är komplexa affärer som omfattar både privata och offentliga beslutsfattare. Och det är det här jag kommer att prata om idag. Jag kommer inte att prata om den traditionella industriförsäljningen, alltså business to business. Snarare någon form av business to business, business to government. Governance. Det är viktigt att påpeka här. Vad är då mina intryck här från exportstrategin? För det första vill jag ge min eloge till regeringen att man har tagit initiativet. Det var länge behövt och det är en riktig initiativ. Och vi ser också att en mängd aktörer har ju slutit upp kring det här, vilket är väldigt viktigt temat som sådant. Vad jag blev också väldigt glad och uppmuntrad när jag läste inledningen. Fokus på hållbarhet, energi och miljö. Export av tjänster, produkter från stora samhällsutmaningarna. Samverkansbehov, policybearbetning, gemensamma erbjudanden. Togs allt upp i inledningen, men saknas i åtgärderna.
Vad är då samhällsexporten som jag kommer att prata om? Vad kännetecknar den? Ja, för det första så har alla länder idag i världen, i alla fall alla västländer och även Kina, i princip samma samhällsutmaningar. Vi har åldrande befolkning, vi har miljöutmaningar, vi har begränsade skatteuttagsmöjligheter. Vi har, skulle vi lista de här utmaningarna som har framförts tidigare i andra länder, så är de precis i princip identiska. Skillnaden är dock att de här marknaderna inte är internationella utan de är nationella. Våra kunder har ingen internationell konkurrens. Om vi säljer till en stad eller ett landsting eller en kommun, de har ingen internationell konkurrens. De har knappast än en nationell konkurrens. De tillfredsställer sitt lands och sin marknadsbehov. Och det gör de egentligen utifrån sina egna kulturella erfarenheter, sina egna lagar och normer och så vidare. Och ska vi försöka föra över våran kunskap, våra tekniker och så vidare, så måste vi anpassa oss och vi måste bilda betydligt mer komplexa samarbeten på hemmaplan. Det räcker inte bara med ett business support office i ett land för att sälja en sjukvårdstjänst eller en utbildningstjänst eller en stadsplaneringstjänst. Vi måste ha referenser på hemmaplan som Oskar tog upp. Vi måste ha samarbete mellan de svenska aktörerna på hemmaplan, myndigheter och företag. Och det här berörs också lite grann. Men vad som också är viktigt när man tittar på de stora affärerna är att vi måste ha en väldigt tidig bearbetning. När vi kommer till upphandling på FN så är det för sent att hoppa in. Det vet alla företag som håller på med upphandling. Vi måste finnas betydligt tidigare. Idag så är det så att 80% av affärer initieras av kunden. Och det gör man genom att leta på internet. Man googlar, man åker inte på mässor, man åker inte och besöker folk, utan man googlar fram information. Finns inte den svenska erbjudandet, de svenska erfarenheterna väl dokumenterade, väl presenterade, så är det sannolikt väldigt lite att vi kan få in det här i upphandlingskriterierna. Så ser världen ut idag. Vi har precis genomfört, China Development Bank har finansierat en studie på Hammarby Sjöstad för första gången som gör att vi kan överföra kunskaperna i hela processen, inklusive finansieringsmodeller ner på bostadsrättsföreningsnivå till andra länder. Det skulle vi ha gjort själva. Vi skulle ha gjort samma sak på en mängd andra sektorer själva. Trafiksäkerhet, på sjukvård och så vidare. Det finns ingen dokumentation. Det finns väldigt svårt för andra länder att applicera. Även om man kommer hit och tittar och intresserar sig kan man inte initiera en liknande process i framtiden. Så tidig bearbetning, lobbying väsentlig. Finansiering av förstudier är en annan sak. Det verkar, jag vet inte vad som händer med det, men det kan vi återkomma till kanske senare. Koordinering av riktade främjandeinsatser har vi också diskuterats. Viktigt är att ta reda på var kan Sverige vara av relevans inom det här området samhällsråd. Och då behöver vi också ha ett samtal mellan myndigheter, mellan utländska intressenter, utländska myndigheter och företag. Och samordna detta. Och framförallt så måste vi också bygga upp en kommunikationsstrategi. Oskar nämnde Annika på Svenska institutet. Svenska institutet driver ett fantastiskt arbete med, som har blivit uppmärksammat internationellt inom området för offentlig diplomati. Men det är inte kopplat alls egentligen till exportstrategin vad det gäller främjande av de här sektorerna som jag pratar om. Det borde vara logiskt att vi kan lyfta upp vad vi gör inom sjukvården, vad vi gör inom miljö och så vidare. Det finns inte den direkta kopplingen. Vad tycker jag man ska göra? Ja, jag tycker för det första måste vi inse, och det har framförts att komplexa affärer med offentlig privat inslag kräver samordning på hemmaplan mellan offentliga och privata aktörer. Det är viktigt att fastställa. Det är alltså branschsamverkan. Och tyvärr så har vi inte det idag. Business Sweden orkar inte med det, och det finns ingen heller annan som är finansierad att driva den här branschsamverkan. Så mitt förslag är att be handelskammare och branschföreningar komma med förslag på områden och marknader där ett samlat agerande har potential. Låt dem göra det under 6 veckor, kanske 8 veckor. Kom med förslag till Team Sweden. De här satsningarna tror vi med våra samarbeten, med våra företag, har en potential, har relevans. Selektera och prioritera de här områdena. Och titta då vad det finns för upparbetade samarbeten och kanaler som vi kan nyttja på kort sikt. Och det finns det. I Kina håller vi på, Mats och jag och andra aktörer här i salen, har vi väldigt bra samarbete. Och tillsätts en arbetsgrupp med både offentliga och privata aktörer för att ta fram en åtgärdslista om kommunikationsstrategi inte minst.
ansvarsfördelning för de här prioriterade marknaderna. Då tror jag vi skulle kunna få en bra samverkan på hemmaplan som kan leda till bra kommunikation och bra affärer på export. Tack. Tack så mycket. Varsågod och sitt. Jag tänkte medans Mats sätter på sig myggan och även du Jonas, så vi kan ta nästa bild här. Jag har ju blivit väldigt inspirerad av era bilder och jag tänkte vi skulle ha en liten diskussion, dialog mellan er kring just de här två av de här frågorna. Hur tar vi hem de stora affärerna? Eftersom det är ju liksom paradfrågan och även i Business Sweden kommer ju att satsa mycket resurser på det. Så vi får repetera lite grann och medskick till eftermiddagen, till workshopsen också. Vi börjar med det, hur vi tar vi hem de stora affärerna. Där hade jag i en liten tankebubbla där jag läste då och repeterar inse att komplexa affärer, ett nyckelord, offentliga privata inslag, samordning på hemmaplan, offentliga privata aktörer. Det är nyckelline som ni båda har med i. Och samverkansbehovet förstås. Ja, lite dialog kring det. Ja, får jag börja? Att välja rätt affärer, det börjar lokalt. Det är vi som är närmast fält som vet var behoven finns och var vi kan samverka. Men det kräver lång tid och det kräver att vi har hjälp av alla olika institutioner som stödjer oss i internationaliseringen. Ett problem här är att vi behöver ha långsiktighet. Vi behöver ha Business Sweden som samordnar det här. Problemet är hur vi ska finansiera långa projekt som inkluderar stora och små företag i konsortier. Dagens modell där vi delar på kostnaden 50-50 i rena pengar gör att vi har inte den uthålligheten. Så vad jag skulle vilja efterlysa är att vi har en annan modell där vi bidrar med tid, speciellt de mindre företagen, och staten bidrar med resurser. Så jobbar vi till exempel med Vinnova i fordonsforskningsprogram, så jobbar vi tillsammans med IVL, så jobbar vi nu tillsammans med tyska GZ. Jag tror att skulle vi kunna hitta en sån modell så skulle vi kunna vara långsiktiga lokalt att börja utveckla de stora affärerna i konsortier. Mm. Ja, och gärna lite mer omkring just prislapparna, hur vi ska ha råd att jobba i sådana här modeller. För att det tror jag vi inte har pratat så mycket om. Yeah. Ja, jag tror ju också vi måste hörs jag, eller? Ska jag... Har du satt på den? Så. Okej. Vi måste, som Mats också var inne på, alltså prioritera här. Vi kan inte hålla på. Vi är för tunna. Vi håller på med för mycket. Lägger för mycket resurser på för många saker. Och det utgår ju från företagsbehov och vår relevans för marknaden. Små företag har inte alltid dock möjlighet att kunna inse vilken potential de har. Det behöver de hjälp med. Men jag tror att det är väldigt viktigt. Sen en annan viktig sak tror jag som vi inte har nämnt här, det är ju förstudier för den här typen av komplexa affärer. Ofta det är ett medskick, Oskar, förstudier. Ja, det har funnits PES-pengar här under ett antal år som förra regeringen tog bort, eller mer eller mindre tog bort, som är under återinförande nu. Och vi har då haft en dialog med UD om att vi skulle gärna se det här på Kina därför att vi har samarbete med stora finansiella aktörer som är intresserade av att gå in och finansiera svenska förstudier under förutsättning att de kan få ett svenskt deltagande. Annars kan de inte göra det, annars blir det för nationellt. Nu har jag då hört ryktesvis att de här PES-pengarna ska läggas på Swedfund och de har inte Kina som marknad. Så det är ju lite oturligt om det blir så. Jag vet inte, det är kanske ett rykte som inte stämmer. Men det är viktigt att vi kanaliserar de här stödpengarna på marknader där vi tror att vi kan få användning av dem, inte på marknaden där vi ur ett politiskt perspektiv tycker det skulle vara intressant att stödja. Ja, det är ryktet, så jag vet inte om det stämmer. Men det är ryktet. Ja. Ja, viktigt. Om vi går in då på det här, hur gör vi länderprioriteringar? Hur fokuserar vi? Vilka länder ska vi fokusera på? Jag vet att ni hade med tankar kring kraftsamling, förstås Indien, Kina. Men överhuvudtaget de länderprioriteringar som regeringen har gjort, som sedan varje myndighet tittar på, oavsett om det är Swedfund och det är Energimyndigheten, alla som sitter och kan jobba upp gemensamma koncept med företagen. Hur ska man göra de här länderprioriteringarna? Och skiljer de sig
Mats, du som är ute i Kina, hur ser du att Tyskland jobbar med länderprioriteringar? I Sydostasien till exempel, eller ja? Jag har ingen insikt hur de gör det, men jag har ju sett att vi har gjort en prioritering både från regeringens sida och från Business Swedens sida. Den är inte helt överlappande. Det är det första man skulle vilja säga, att vi har precis samma prioritering mellan Business Sweden och regeringen. Jag tror att den listan som vi har sett ser bra ut. Det är ju de länder som har exportpotential. Så att jag har ingen större åsikt i just den frågan. Utan det är hur vi på fält ska kunna jobba långsiktigt och uthålligt med affärsutvecklingen. Ja, alltså jag tror jag sitter med Sweden China Trade Councils styrelse och jag är ordförande för ett nätverk Sweden China Green Tech Alliance, och vi är knappt 50 företag med där. Och vi har ju föreslagit att vi skulle tillsätta en strategi för Kina inom ett par olika områden, kanske inom miljö, stadsutveckling, sjukvård och så vidare. Och jag tror att både handelskamrarna och branschföreningarna har en hel del att komma med här. Och det kostar inga pengar att göra. De gör nog det gratis. Och det var klockrent förslag du hade, att skapa en grupp med de här branscherna och näringslivsråden och få med dem att hjälpa till att göra länderprioriteringar. Det är nog väldigt kostnadseffektivt om inte minst. Ja. Och när vi då har gjort en strategi för ett land, då måste vi följa hela kedjan. Och det börjar med att se till att regelverket i det land vi jobbar är designat på sånt sätt så att det gynnar våra hållbara lösningar. Så där måste vi börja jobba via till exempel ambassader och Business Sweden och andra som kan påverka på högsta nivå. Mm. Och sen ska vi då kunna jobba långsiktigt tillsammans i konsortier i de industriområden som vi har valt ut. Mm. En sista sak kring GIZ. Alla vet inte vad det är, men det är ju det tyska sida. Så att säga. Vi kommer inte prata så mycket om handel och bistånd idag, men du sa i din presentation att studera GIZs modeller. Berätta lite grann. Du har ju förmånen att vara tysk och svensk i det här som företag. Alltså GIZ jobbar på många olika sätt, men man jobbar då på uppdrag av olika sina bundesländer och andra uppdragsgivare. Vad jag ser som genomgående är att man jobbar med värderingar, man jobbar med regelverk. Man jobbar i vårt fall då med hållbara transporter. Och de har då engagerat det kinesiska transportministeriet och andra relevanta ministerier i väldigt långsiktiga, fleråriga samarbeten. Där man finansierar att ta in tyska och utländska experter som tillsammans med de kinesiska myndigheterna utverkar nya regelverk som leder i riktningen mot hållbara transporter i Kina. Och jag har deltagit i en hel del av deras seminarier och har också ett public-private partnership med dem. Och det tillträde vi får på högsta nivå och den möjlighet vi har att påverka kinesisk lagstiftning och standardarbete, det är oöverträffat. Vi har till exempel nu i detta samarbetet har vi nu skrivit om Kinas längd- och viktbestämmelse för tunga fordon, vilket är helt avgörande för att Scania och Volvo ska kunna sälja i Kina. Tyskland har ju standardiseringssamarbete med Kina. Mm. Kanske som GSL också hjälper till att finansiera då. Kapacitetsutveckling. Tack, vi kommer att återkomma till er. Ni får sitta kvar, okay. Det är fint. Nu ska vi övergå till småföretagen. Kristina Lindhart, välkommen upp. Du är vd för High Nation. Du kan börja vid podiet. Ge oss perspektivet här utifrån småföretagen. Hej, jag heter alltså Kristina Lindhart och är vd för High Nation. Vi är ett litet företag i sammanhanget, har varit aktiva på marknaden sedan 2008. Och vad gör då vi? Jo, vi utvecklar, tillverkar och designar solcellsprodukter. Vi köper och säljer också solcellsprodukter. Och för att ge en liten bild över hur vi ser ut så är det så att vi har vårt centrala, vi ligger här i Stockholm. Vi har en hel del kompetens där vi jobbar med olika typer av delar. Vi här sitter Charlotte och viftar upp alla de olika bilderna. Och det betyder att i Stockholm så behöver vi mer kompetens. Vi har ett samarbetsavtal i Indien med ett indiskt, väldigt ett ingenjörsstarkt och teknikstarkt bolag där vi ska utveckla nästa generationens produkt. Vi har utvecklat en första produkt som vi har lärt oss väldigt mycket av för att nå den afrikanska marknaden. Vår huvudsakliga målmarknad är Afrika, söder om Saharas Afrika.
Vi har sedan 2009 ett samarbete med flera olika svenska organisationer som har gjort att vi har träffat väldigt många olika kanaler och därför också varit ute på marknaden. Jag har varit ute och rullat runt i ganska många av länderna här nere och lärt mig väldigt mycket om hur människorna har det som lever helt utan elektricitet. Och det är alltså de som vi riktar oss mot. Vi håller just nu på att bygga upp ett dotterbolag i Afrika med huvudsätet i Nairobi. Och huvudsätet i Nairobi kommer också att utgöra plattformen för alla de företag, för hela den verksamheten som vi kommer då att utveckla i andra länder förutom Kenya. Vi gör det tillsammans med en tung spelare som vi har hittat efter många års sökande och arbete. Och det är jättespännande. För att visa lite grann vad vi sysslar med för produkter. Den första som ni ser här högst upp, den heter Highlight. Det är vår första produkt som vi har utvecklat och som vi tillverkar. Det är uppföljaren till den som vi lägger tillverkningen för i Indien. Och då har vi med hjälp av långa, gedigna samtal med Scania i Indien fått en hel del input över hur det är att verka i Indien. Och vi har också tittat, vi har gjort undersökningar med hjälp av två stycken universitet i Indien. Ett som ligger i Delhi och ett som ligger i Mumbai. Som har hjälpt oss undersöka kostnadsbilden över vad det kostar att frakta sakerna till Kenya. Och det här gör att det här kommer vara det billigaste sättet för att få så låga priser som möjligt på våra produkter när vi säljer mot den afrikanska marknaden. Under mellantiden så arbetar vi också med, och som har visat sig ha en väldigt stark efterfrågan på, och det är att vi köper in och sätter ihop den typen av produkter som vi ser att vi har en stark efterfrågan på i Afrika. Så det som andra produkten här, det är ett kit för en afrikansk familj som lever helt utan elektricitet, hur de ska kunna få ljus och laddning i sitt hem. Ett sånt här litet kit kostar några hundralappar och är kalasintressant. Och sen arbetar vi med ett tredje område och det är stora projekt. I de stora projekten så jobbar vi till exempel med att förse skolor med ljus. Vi jobbar för att förse hälsocenter, minisjukhus med ljus. Och vi jobbar med att få upp överhuvudtaget ett, ja, anläggningar för att tillverka elektricitet. Och det här gör vi i samarbete med andra svenska bolag. Då har vi letat efter samarbetspartner. Vi har letat efter input för att vi ska kunna använda en bra kvalitet på solcellsprodukter. Och då landade vi i vår utvärdering på ett svenskt företag som vi nu samarbetar med. Jag fick i uppdrag av Charlotte att skriva en liten önskelista. Vad skulle jag vilja som det lilla företaget? Här pratar vi inte om de nivån på siffror som de stora företagen pratar om. Utan vi är det lilla företaget som skjuter till pengar ur egen ficka. Som försöker finansiera så gott vi kan för att driva fram det. När det gäller då den första delen, Business Sweden. Så är vi jätteglada för att få hjälp på plats i landet. Vi har däremot inte en chans att betala någon slags konsultarvode. Vi behöver hjälp med en del lokala frågor. Och då har jag själv jobbat i många år med att etablera bolag utomlands. Men man behöver alltid lokal hjälp. Man behöver lokal kunskap. Hjälp på plats i landet betyder också att vi skulle behöva det utan att betala det här konsultarvodet. Så vi skulle väldigt gärna se att det fanns ett medskick. Att det fanns en del av Business Swedens pengar avsatta till oss småföretag. När vi väl kommer ut där så är vi jätteglada för hjälp. Vi blir ofta tillfrågade av olika människor inom både UD och Business Sweden om att delta i delegationer. De här delegationerna är otroligt värdefulla för oss. Här träffar vi alltså personer i höga positioner med mycket makt, duktiga människor och som har ett nätverk som är fantastiskt viktigt för oss.
Tyvärr får vi många gånger säga, aj ledsen, vi kan inte åka med. För att avgifterna som ligger på de där, de kan ligga på 40, 50, 60 000 kronor. Och förutom de där pengarna så betalar vi ju då, ska vi då betala våra flygbiljetter, våra hotell, vårt uppehälle under de här delegationsresorna. Och då kan de här 40, 50, 60 000 kronorna vara precis det som puttar oss över gränsen till att vi inte har råd att åka med. Vi har rest en del sådana här delegationer som har varit understödda av Energimyndigheten. Och det är det också som har lagt grunden till att vi idag har en utvecklad och bra partner i Indien. Och det är vi jättetacksamma för. Om vi tittar på ambassaden så kan ambassaden spela en väldigt bra roll för vår del. Vi är det lilla företaget. Och vad behöver vi? Jo, vi behöver tyngd. Jag kan ge ett exempel. Vi var ute och fälttestade vår första produkt i Tanzania. Vi reste runt, träffade väldigt mycket människor, testade i flera olika grupper och fick väldigt mycket synpunkter. Lokalt i Tanzania så fick det här en del uppmärksamhet. Det blev en del tidningsskriverier, det blev en del prat om det. Och en tid efter så får jag ett mejl från Tanzanias utbildningsminister. Direkt adresserat till mig där han ber att vi ska komma dit och presentera våra grejer. De ville ha ljus till sina elever och till skolorna. Då ber vi ambassaden om hjälp. Kan ni hjälpa oss att stå som värd för det här mötet och stötta det här? I det läget, jag är hemskt ledsen om någon av er från Tanzanias ambassad 2011 tror jag det var, är här. För nu är jag jättekritisk. För vi fick då höra att tyvärr, ni är för små. Jag vet inte om det hade resulterat i en affär, men den här typen av stöd och hjälp för oss skulle vara toppen. Ambassaden sitter ju också på väldigt mycket lokal kompetens om de olika länderna som vi är väldigt tacksamma för att kunna använda. Den tredje delen som är tufft för oss, det är finansiering. Hur ska vi som ett litet företag hitta finansiering? Och mycket av vår tid går åt till att leta finansiering istället för att kanske utveckla de affärer vi har. Vi har till exempel flera skrivna avtal. Vi har en offertstock eller en orderstock på ungefär 50 000 enheter av våra nya produkt som inte är färdigutvecklad från Kenya. Och vi har en otrolig potential på att vidareutveckla det. Men just nu så står vi precis still, för vi kan inte finansiera vårt eget agerande där nere. Så vi önskar anslag till mindre företag och hjälp, mindre poster i form av stöd, till exempel som resebidrag. Kanon. Tack. Tack. Vad glad jag är, Oskar, att du sitter kvar eftersom det var ganska konkreta medtryck. Varsågod och sitt på dig, myggan. Eva, Gos, Babor, välkommen upp. Nu ska vi byta perspektiv för att EU-intern handel, import, importen är viktig. EU-intern import. Precis, välkommen. Och jag sa ju till Charlotta förut att vad ska jag göra här? Vi håller på med import. Men mitt budskap idag är väl egentligen att det är minst lika viktigt att vi attraherar globala företag som startar dotterbolag i Sverige, för att det ger indirekt möjligheter till export. Och det är lite det jag kommer ge några för exempel på. Och vi är ju, tillhör de här små, väldigt små företagen, det är kaffepengar för många av er. Men vi börjar någonstans och vi kommer också bli stora. Vi är ju då ett dotterbolag till ett företag som heter Babor, som då är ett globalt företag som finns i 70 länder och omsätter ungefär 1 miljard. Och då kan man fråga varför vill de öppna ett dotterbolag i Sverige? Och då är det för att inom vår bransch, hudvård och kosmetik, så är det en stor tillväxtmarknad för dem. Så därför vill man då jobba med Sverige. Och vi är väldigt innovativa, vi är nytänkande. Sverige är mycket en testmarknad för nya koncept. Och det ser Europa, så att därför har man då valt att etablera det här i Sverige. Så vi tycker det är jättekul och vi är 7 stycken power ladies som jobbar i det här företaget och vi växer fort, vi växer 40% per år. Så att vi skapar också sysselsättning i Sverige.
Vi fick då väldigt bra stöd när vi öppnade bolaget i Sverige via Tysk-Svenska Handelskammaren för att jobba med ett tyskt företag som många kanske känner till. Det är mycket rapporteringar, det är mycket dokument, allting ska ske på tyska. Så att jag kände att jag behövde verkligen hjälp av Tysk-Svenska Handelskammaren för att få den här igångstarten. Men tittar man då på fördelen av att starta ett företag i Sverige när man då är en del av EU, det är faktiskt den här exempel med lager. Tittar man på alla mina konkurrenter, jag har ungefär 10 stora konkurrenter i Sverige, så importerar de också produkter från andra länder, mest från Frankrike. De bygger stora lager i Sverige, kostar mycket pengar. De ligger på lager i flera år, det kanske blir dåliga produkter. Sen skickar man ut till produkter till kunderna och det är också ganska dyrt med logistik i Sverige. Och då tänkte jag så här, men herregud, vi jobbar i EU. Varför ska jag ta hem ett lager för 10-20 miljoner? Det är helt vansinne. Vi kan väl skicka produkterna direkt från fabriken ut till våra kunder som är salonger och spahotell. Och jag kan säga att det var lite meck innan vi fick det här att funka. Men jag sa det att det var otroligt kostnadseffektivt för mig. Och det tog några månader att få det fungera med logistiken. Men idag så är det en av våra största uspar faktiskt. För att vi säger till våra kunder, ni får pinfärska produkter direkt från fabriken till er salong eller till ett spa-hotell. Och det tar inte mer än 2-3 dagar. Det tar lika lång tid som för en distributör i Sverige att skicka produkter från sitt lager i Skåne till den här salongen. Och det tycker jag är fantastiskt och fler borde tänka så. Det är lätt att jobba inom EU. Det tar lite tid men man måste våga försöka för vi spar pengar på det och kunderna blir jätteglada. Dessutom så har vi då gemensamma CRM-system såklart så att vi fakturerar direkt från huvudkontoret. Så inte ens det behöver vi göra. Vi lägger ordrarna i det tyska systemet, skeppar ut allting, faktura, produkter, allting går direkt därifrån. Så kan vi fokusera på kundvård och hitta nya kunder istället. Ja. Oj. Ja, där. Jo, lite det här med hur vi aktivt då bidrar till export. Vi är ju här då som ett globalt bolag i Sverige, men det har ju också lett, vi har en stor innovationskraft i Sverige skulle jag säga. Vi är kreativa, vi är drivande, vi vill mycket. Och det här är bara några exempel på det som har skett under det här året. När jag var ute hos våra kunder, så när vi sålde våra fantastiskt vackra, lyxiga produkter, så kom jag ut till våra kunder och se att de ställs in i gräsliga hyllor, vitrinskåp, fula hyllor. Och tänkte att det här går ju verkligen inte för sig. Så att då utvecklade jag ett inredningskoncept. Och då klart, då pratade man med en svensk fabrik, svenska leverantörer och med min kära förhandlingsförmåga så fick jag till ett väldigt billigt koncept. För jag sa att de här små salongerna, de har inte mycket pengar men de vill kunna köpa en snygg inredning där vi kan ställa våra snygga produkter i. Så vi fick till ett fantastiskt bra erbjudande med hyllor och kassadiskar och allting för det fanns inte på den här marknaden ett inredningskoncept. Så det skapade vi och det ledde faktiskt till att det här företaget, svenska företaget med fabriken i Sverige, fick då importera den här inredningen till 70 länder. Därför att vi visade upp den här möjligheten på vår partnerkonferens och sa så här har vi gjort i Sverige. Vi har utvecklat inredningskonceptet, det fungerar alldeles utmärkt. Alla våra kunder vill ha inredningen. Och då säger Korea, USA, Italien, men det här vill vi också ha. Bra, då exporterar vi det. Så att det här företaget som jag jobbar med, Nordic Shop Concept, de är jättelyckliga idag för nu får de exportera till 70 länder. Så att indirekt så skapar vi exportmöjligheter även om vi är då jobbar med import. Tycker det... jag är värt en applåd. Sen är ju Sverige väldigt duktiga på design också. Det vet ju alla att vi är jätteduktiga på design. Och jag är en sån människa som inte kan hålla tyst. Så att när jag var i Tyskland så tyckte jag att ja, vi har ganska fin design på våra produkter. Men det fanns några av serierna som kunde bli betydligt bättre. Och de sa nej, vi har jätteduktiga designers här i Tyskland. Ja, men våra i Sverige, de är mycket, mycket bättre, säger jag. De är mycket grymmare, de är mer uppdaterade. Tyskland är lite mer konservativa än vad vi är i Sverige. Så att ja, fräck som jag var så gjorde jag en pitch. Jag släpade med mina designers, de jobbar förresten med Avicii. Så de är ganska coola. Så de hade gjort en skitgrym design på produkterna. Så de blev ju helt blown away i Tyskland såklart och sa, men det här ska vi ha. Så att även där då, så nu är det våra svenska designers som designar alla förpackningar och alla nya produktförpackningar gör vi från Sverige. Och det är också ett sånt exempel. Och de här produkterna går ut i 70 länder. Så att då har de fått ett jobb som är internationellt och globalt. Och vi har liksom många fler exempel. Likadant med digital marknadsföring och reklam. Även här är vi, tycker jag, väldigt duktiga i Sverige.
Till exempel Tyskland, när vi jobbar med vår hudvård så säger de det här är bara för kvinnor. Jag bara nej, nej, nej. Alltså vadå kvinnor? I Sverige, manlig hudvård växer med 40%. Vi måste bara vända oss till männen också. Ni alla ser ju fantastiska ut, så jag antar att ni använder hudvård, eller? I annat fall kan ni leta efter babor. Och då sa jag så här, men det är klart att män måste använda hudvård. Så att vad vi gjorde då, att då, jag hade egentligen inte de pengarna, men jag såg till att få ihop det här med en svensk företag som spelar in reklamfilm. Så vi gjorde en manlig tutorial. Så vi egentligen tog våra befintliga produkter som vi har för kvinnor, men vi gjorde en manlig reklamfilm. Och en tutorial, en how-to, hur man använder hudvård, och den blev också jättecool såklart. Så tog jag med mig den och så visade jag att tyskarna, titta här, vi har ökat vår försäljning med 30% till den manliga målgruppen bara för att vi har jobbat med att rikta marknadsföring till männen. Ja, du är inte klok, säger de. Kan vi använda det här? Ja, det kan vi. Nu används den reklamfilmen i alla länder. Så att det är mitt budskap är väl egentligen här idag att det är lika viktigt att vi attraherar globala företag att etablera sig i Sverige, för det kommer leda till export. Och även där behöver man hjälp, så att jag har väl egentligen ingen sån här önskelista. Vi har precis startat och jag blev lite inkastad här, men så det är väl mitt budskap. Kanonbra. Tack så snälla. Eva, bläddra tillbaka. Innan du avslutar så vill jag bara, det är så fantastiskt med designen med rosen, och då tänkte jag komma till din sista punkt med logistiklösningar, för att de här rosorna som vi har här idag, just för att få in importen, de kommer från Etiopien. Det har varit lite tidningarna över jul när det var nyhetstorka om prinsbröllopet i somras och att vi hade etiopiska rosor. Och de kommer direkt från Etiopien, och Huckra, som är importören i Sverige, har jobbat så hårt för att få in de här rosorna. Därför att det vi inte har i Sverige, det vi har tappat när det gäller importen, inte för er, men när det gäller frukt, grönt, blommor, det är att holländarna är kanonduktiga på sina logistiklösningar. Så mycket av importen kommer ju till Sverige via ett annat land, Holland, Frankrike. Så de här rosorna, de har fått kämpa sig hit, och ju bättre vi blir på logistiklösningarna, det är nyckeln och O för importen. Så att det är något vi kommer att återkomma till. Tack, Eva. Det fixar vi. Vi skulle behöva ha ett direkt line från Afrika som flyger in till Sverige faktiskt. Ja. Ethiopian Airlines Swedish version. Bra. Nu ska vi prata lite grann om småföretagen innan vi går över på sluttampen. Och vilken hjälp behöver de småföretagen? Ni har svarat bra på det, men jag ska ge lite. Vi har pratat mycket, hört mycket om handelskammaren idag, men faktum är att företagarna nu som organisation har lanserat en företagarnas topplista på handelshinder för att småföretagen ska kunna komma ut i världen. Och den första, den som står överst på listan, det är hur får man hjälp att identifiera en potentiell lämplig leverantör utomlands? Hur får man hjälp som småföretag? Småföretagarna har rankat det som nummer ett, det svåraste med att våga ta risken ut. Att det är så svårt att veta, att hitta en betrodd partner. Det kanske är klart en annan sak om man kommer in med ett starkt varumärke som Enmark eller Scania. Men hur får man hjälp? Och finns det någonting i Team Sweden som Team Sweden kan göra? Du talade ju om Business Sweden på plats, ambassader på plats. Kristina, det här är din fråga givet. Tack. Jag ska bara sätta på mikrofonen först. Alltså man får en del hjälp, men det som framförallt är viktigt är just det här medskicket som jag säger, som jag sa i min presentation. Och det är att kunna delta i de här olika arrangemangen, seminarierna, delegationerna. Vi har träffat väldigt mycket människor på de resorna. För att hitta rätt partner, det är ett fotarbete. Det gäller att träffa många, träffa kvalificerade, få referenser, leta på dem, kolla vad de har gjort tidigare. Det tar tid. Och då de här mötena, delegationerna, då leder det ena till det andra hela tiden. Så där har vi en viktig del. Men sen så måste du ju själv som företag redan ha bestämt dig för att nu vågar jag, nu kör jag, nu gör jag. För utan det kommer ingen vart, för du måste ut i verkligheten och leta och snacka och testa.
Hur är det med internationaliseringscheckarna, eller vad vi nu ska kalla dem? Det är någonting som vi kommer att ta upp under eftermiddagens säkra diskussioner. Men det är, förutom det här med förstudiefinansiering, så har just det här med vi vill se till att ha en bas för internationaliseringscheckarna som är mer stabil. Hur ser du på det? Att köpa fritt konsulttjänster. Det kan vara från Business Sweden, det kan vara från någon handelskammare, det kan vara från en privat konsult. Den här, spelar det en roll, checkarna? Ja, det gör det. För att det blir ju lättare att hitta den kompetens man behöver. Det är viktigt att använda sig av precis rätt kompetens i det läget. Och då är det bättre, ju större urval man har. Skulle det vara så att man har hittat en samarbetspartner som kan hjälpa en med det, som har en bra kompetens på det landet eller på den nischen eller i den branschen man är, då kanske det inte är Business Sweden, utan det är väldigt bra att det är öppet så att man kan välja fritt själv där. En viktig sak som jag skulle vilja lägga till, det är samarbetet. De stora företagen är väldigt bussiga mot oss små. De har hjälpt oss. Både Scania, ABB har varit jättebussiga mot oss. Ericsson har varit bussiga mot oss och hjälpt oss med kontakter och så. De är väldigt bussiga överlag. Vi är bussiga tillbaka, så att vi får sluta så underdåniga när man är småföretag. För ni är mycket snabbfot, mer snabbfot än vad vi är. Så vi behöver er. För streaming. Vi måste bygga lite energi där. För streaming. Vi rör de här som blir. Så det kanske är en del av medskicket i det privata näringslivet, vårt privata Team Sweden, att verkligen hitta våra egna samarbetsformer. De här mindre företag. Vill du komma upp och sätta dig? Som verkligen vill. Och så, det är de vi ska satsa på. För jag har suttit med så mycket forum i Dalarna och Västmanland där jag brukar ställa frågan, vilka vill? Och då är det bara 5 som räcker upp handen och vi är 100 i salen. Är ni med? Ja. Vilka vill? Det är därför jag skulle inte italienska av mig. Men jag tror att holländarna kommer ihop ännu mer, danskarna kommer ihop ännu mer. Vi behöver komma ihop och satsa på det som vill växa. Vi ska göra så här. Ursäkta, det finns mikrofon i stolen. Ja, det glömde jag säga. Vi ska göra så att vi ska ta upp vår sista talare och sen ha en lite avslutande gemensam diskussion här i panelen. Välkommen upp, Carl Bäckstrand, White, arkitekter. Och då har du förmånen att reflektera över vad alla har sagt. Och oj, ja. Välkommen. Kanske vi tar senare då. Ja, i panelen. Ja. Som sagt, Carl Bäckstrand, White, arkitekter. Och vi är ett arkitektföretag. Jag vet inte vad vi, om vi är små eller medelstora. Vi är tillräckligt stora för att betala fullt pris när vi ska ut och resa med Business Sweden. Men hur som helst, vi är tredje största arkitektföretaget i Europa. Och det säger kanske mer om vad normalstorleken på arkitektföretag är. Vi är då 900 till största delen då i Sverige och några i Danmark, Oslo och London. Hur som helst, vi jobbar med uppdrag för tillfället från Kiruna i norr till Nairobi i söder. Vi har en gemensamt för projekten är ju att de handlar om att skapa hållbara städer, stadsdelar, byggnader, kulturhus som får människor att växa. Och det är ju skalorna som varierar. I Kiruna så är det att flytta en förvisso ganska liten stad, men trots allt vad det handlar om, planera för det. I New York så handlade det om att en stadsdel i Queens som drabbades väldigt hårt efter Sandy, stormen där, och hur man kan bygga upp en ny, mer resilient miljö ur alla hållbarhetsaspekter, både socialt och givetvis miljömässigt för framtiden. I Nairobi så är det planeringen runt ett kulturhus som ska vara med och skapa en samlingspunkt för, i en nedgången del nära järnvägsstationen centralt i Nairobi helt enkelt. Dialogprocesserna är jätteviktiga. Processer i arkitekturen, eller det är processer som skapar arkitektur. Så, och mina reflektioner då på
exportstrategin. Det jag är väldigt glad över, det är ju det att samhällsutmaningarna kommenteras så utförligt i inledningen där. Och, att man, och då tänker jag ju för vår del, för vårt företag, givetvis urbaniseringen. Tänker på det som har med demografifrågor, en åldrande befolkning. Tänker på det som har med sjukvård, hälsovård. Och sen det som ju ligger som en kappa överallt, klimatförändringarna såklart då. Här är ju frågor som vi som arkitekter har väldigt mycket att erbjuda. Tjänster. Först blir man lite förvånad när man ser bilden på det utifrån ett kommunikationsperspektiv. Då undrar man ja, hur mycket handlar det om tjänster i denna. Det signalerar ganska mycket varor och produkter. Men vi vet ju att det hänger ju samman varor och produkter. Och ibland när man ska ta fram procenttal på det så kan man nästan ja, man kan räkna in tjänster bland varorna och vice versa. Och då får man lite olika procentsiffror på det. Men jag tycker det är väldigt viktigt att man, att man har sånt bra fokus på samhällsutmaningarna. Där jag skulle vilja flagga för lite twist eller lite förändringar på synen, då är det dels den här punkten som handlar om de största affärerna. Ibland kan det vara väldigt svårt att identifiera vilket är egentligen de stora, viktiga, största affärerna, även om man ligger ute tidigt och nosar upp det och så. Men jag kan efterlysa att vi behöver också ett stöd för att jobba i tidiga strategiska skeden, och det liknar väl lite den här diskussionen som har varit uppe tidigare med förstudier och det arbetet, för att det är ju lite gambling där. Vissa kommer inte falla ut till några stora affärer, men några av dem kommer göra det definitivt, och då är det, tror jag, väldigt väl investerade pengar. Och jag tror ju också väldigt mycket på det som har belyst här tidigare med att se till att matcha väldigt tydligt mot olika länder, olika behov. Att man orkar fokusera tror jag är jätte, jätteviktigt. Jag vill också skicka med det att vi pratar väldigt mycket tillväxtmarknader. För många av, tror jag, exportföretagen så är även de mogna marknaderna väldigt viktiga. Det finns en stor en efterfrågan även på det svenska, det skandinaviska kunnandet där för flera produkter. Så vi får inte glömma de mogna marknaderna när vi tänker export. Ja, och sen till sist så vill jag då lite patriotiskt här ändå skicka med det här. För jag saknar också lite arkitekturens betydelse i att skapa Sverigebild. Vi har pratat om betydelsen av Sverigebilden i många har belyst här, och då är arkitektur och design är ett otroligt viktigt, inte minst bildmässigt och upplevelsemässigt sätt att stärka Sverigebilden internationellt. Och det behöver vi göra både med bra testbeds på hemmaplan. Hammarby har nämnts här och det är ett fantastiskt, vi behöver fler av den sorten tror jag. Vi kommer få fler, det är jag också övertygad om. Men också givetvis att vi gör mer utav att synliggöra och utnyttja när vi kan påverka olika svenska aktörers upphandlingar internationellt. Då. Jag tycker att exemplet i Washington med Vingårds fantastiska House of Sweden där, det tror jag är ett otroligt viktigt exempel på vad det gör för att sprida Sverigebilden. Och när det kommer till stadsplanering givetvis i samma sak där. Så till sist, varumärket Sverige är väl det vi alla vill jobba för. Och det handlar dels om den rena naturen, men det handlar lika mycket om de rena städerna på olika sätt. Och ja, det är egentligen där jag knyter ihop. Tack så mycket. Välkommen till sitt. Ja. Tiden börjar springa från oss, men vi ska ha, det var jättebra att vi landade i Sverigebilden. Bilden innan först. Jag vill att vi ska ha en liten avslutande diskussion kring det, så att vi inte glömmer Sverigebilden. För jag tycker att hur bör Team Sweden samverka med näringslivet och privata aktörer? Vi har varit väldigt bra med det, och här har jag citerat en del av vad både Jonas och Mats har sagt och även det du har sagt, Kristina. Så att
Låt oss avsluta med Sverigebilden. Och jag tog faktiskt det citatet just, Carl, men inte design. Om arkitekter stärker Sverigebilden internationellt och design. Hur, om vi relaterar det här med starka Sverigebilden med Team Sweden, lite kommentarer kring det. Med Team Sweden och vad som finns i exportstrategin, som ni nu har förstått, vi skulle gärna vilja kalla det internationaliseringsstrategi, så att det både inrymde importen men också bredare, så att man kände att alla var med. Sverigebilden. Kort kommentar från er alla som avslut på panelen. Ja, SKL kom ju fram i ett halvår sedan med en undersökning. De har kartlagt Sveriges resultat på sjukvård i Sverige i förhållande till insatser. Tre internationella utredningar, och vi låg väldigt, väldigt väl framme. Alltså vi var den kostnadseffektivaste och de bästa resultaten. Det var vi var inte så bra på, det var tillgängligheten. Okay, men i övrigt var det bra. SKL gjorde detta. Sveriges kommuner och landsting. Och det här är ju en väldigt bra plattform för att kommunicera, börja intressera andra länder. Här har vi en kostnadseffektiv och kvalitativt högklassig vård. Hur går vi tillväga? Hur klarar vi av detta? Alla länder brottas precis på de här frågeställningarna. Men det kommuniceras inte ut. Nu pratar du om design, men det är lika viktigt även på den här typen av samhällslösningar som vi har rätt mycket intressanta i Sverige, men som inte utan vidare eller överförbara. Det kräver en viss handpåläggning, men det kräver framförallt kommunikation. Mm. Och medskicket då, till exempel till regeringen? Ja, det måste vara en del av strategin. Ja. Mats? Alla vi här, alla duktiga idrottsmän, kulturmänniskor, alla forskare, alla vi bygger Sverigebilden. Alla besök till Sverige av utländska besökare bygger Sverigebilden. Vi är ett fantastiskt land. Men vad vi behöver, och jag håller helt med Jonas, vi behöver komplettera Sverige exportstrategin med en kommunikationsstrategi. Det är väldigt lätt att få stor hävstång på lite resurser när man jobbar med media. Och det måste ingå på alla våra strategiska mottagarmarknader. En strategisk kommunikation som stärker den redan goda Sverigebilden. Det banar också vägen för förändringar och regelverk inom de områden vi jobbar. Tack så mycket. Är den på? Hörs jag? Ja. Vi, High Nation, arbetar ju huvudsakligen mot Afrika. Och då kan man ha två sidor av myntet Afrika. Dels så har vi som svenskt litet bolag, vi har glidit med på vågen av att Sverige har ett väldigt, väldigt bra rykte när det gäller miljöfrågor och cleantech överlag. Därför så lyfts våra grejer upp ibland som, åh, ni är svenska, de är jättebra. Och det är ju toppen, tycker jag. Den andra sidan av att vara svenskt bolag i Afrika, det är att vi har också arbetat väldigt mycket med bistånd. Traditionsenligt, om vi skruvar tillbaka tiden ganska många år vid det här laget, så har vi gett bort väldigt mycket. Ibland så får man i en del av länderna i Afrika en framsträckt hand man förväntar sig att man ska få. Så därför så instämmer jag i Mats när du säger vi behöver kommunicera vad vi sysslar med. Vi behöver stärka bilden av att vi idag arbetar med ett mer näringslivsperspektiv och med den teknik och teknikhöjd som vi har. Den delen av den här kommentaren är väldigt, väldigt värdefull för oss. Tack, Kristina. Eva? Ja, jag har inte så mycket mer att tillägga kanske, men jag tror att man behöver just vässa kommunikationsstrategin, det tror jag definitivt. Och spontant tänker jag mer att jobba med... Den är på. Jobba mer med Visit Sweden och informera dem mer också vad näringslivet gör, så att de kan kommunicera ut det till när de försöker attrahera människor som kommer till Sverige. Bra. Mm. Ja, jag ska lägga till något. Du får sista ordet i panelen. Ja, nej, då, på just den här kommentaren så tror jag att våra branschförbund, STD och Sveriges arkitekter med flera, visar att det här är någonting som flera av oss är väldigt intresserade utav. Så det kommer ske saker här, det är helt övertygad om. Då, va? Oavsett om det står i strategin eller inte så kommer det att ske saker. Det är jag övertygad om. Tack. Jag blir snart halshuggen om jag inte avslutar. Men jag har en till, ett eget medskick faktiskt. För att idag, det
Det finns ett litet perspektiv som jag har glömt, och det är förstås de nysvenskars kapacitet att göra affärer hem mot sina hemländer. Och i förrgår så satt jag med Råda Elmi och blev så inspirerad, så jag tweetade ut det här. Jag jobbar också som vd för Chamber Trade Sweden, och vi jobbar mycket med utvecklingsländer och näringslivsutveckling. Råda, hon är göteborgare. Hon har bott i Göteborg och uppvuxen där nästan hela sitt liv. Men hon blev entreprenör för ett antal år sedan. Hon har varit apotekschef. Hon är apotekare och blev apotekschef. Och hennes stora grej nu, det är att exportera till Somaliland, som är den region hennes familj ursprungligen kommer från, att exportera svenska produkter som finns i apotekets sortiment. Mycket spännande. Och Råda har jobbat strategiskt senaste åren. Hon har varit i Somaliland, hon har öppnat apotek där. Hennes problem när hon satte igång, det är faktiskt det du sa, Johan, det är alltså att attityden från de svenska företagen som har levererat apoteket, som hon kom till och sa, här är jag vill köpa så här mycket. Det är inte enorma kvantiteter idag, men jag ser att jag kommer kunna leverera ganska mycket på sikt till de apotek jag har öppnat i Somaliland. De sa nej från början. Hon fick alltså gå upp på vd-nivå och punktmarkera ett antal nyckelföretag som levererar till svenska apotek för att få dem att fatta att här är jag gör allting för er. Vill inte sälja? Du behöver inte marknadsföra. Jag har allting i min hand. Jag vill köpa av dig. Så att, vi har en otrolig okunskap om Afrika. Ja, så att det går skitbra. Ni kommer se mer av henne, men en fråga om attityd och vilja. Sveriges framtida exportframgångar, det är väldigt mycket av det. Så jag ville verkligen avsluta med min tweet om Råda. Vi ska nu diskutera vad vi ska göra efter att vi har fikat. Eller hur? Ja, men allra först en stor applåd och ett stort tack till vår moderator idag, Charlotte Hallin.